Men samma år som den här låten skrevs, 1907, så hände det trevliga saker. För, inte på samma ställe utan på ett helt annat ställe, samma år föddes Sara Leander, den wunderbara Sara Leander. Och med anledning av 100-årsjubileet har nästa gäst satt ihop en jättefin föreställning om Sara Leander. En varm och stor applåd för Mattias N. Hej och välkommen. Tackar. Stilig så det räcker. Ja, men det är tv. Ja. Ja. Och det är den gamla skolan. Just det. Jag förstår. Men du har verkligen fångats av Sara Leander. Vad är det som är så fascinerande? Ich im Regen. Jag står i regnet. Fascinationen för mystiken, magin. Hon var magnifik. Ja. Och behövs det mer? Nej, egentligen. Jag tycker du formulerade bra. Nej. I din föreställning så får vi följa Sara Leander från debuten hos Ernst Rolf. De gyllene åren med Carl Gerald och Gösta Ekman den äldre, när hon var stjärna i Tyskland och all kritik som hon fick efteråt, och det kyliga mottagandet när hon kom hem 43. Var kliver vi in i handlingen nu? Nu är vi på Berns 1957. Sara fyller 50 år och orkestern dirigeras av maken Arne Hülfers. Gösta Stevens har skrivit texten till Sara som är bara 2 timmar gammal. Denna text som hon håller i handen. Musiken är av Ernst Rolf och Sara säger: jag talar inte om vad visan heter. Ja. Varsågod Mattias N. Ja. Jag har blivit mycket, mycket bättre nu på gamla dagar, och min egen saga har varit mer än wunderbar. Så den har blivit mycket, mycket bättre nu på gamla dagar. Än kan jag ta ton utan aversion, ser jag fram mot folkpension. Så länge som det finns publik i stans salonger som kommer för att höra mig och mina sånger, så känner jag mig mycket, mycket bättre nu på gamla dagar. Och där ser man den som spar, den har sin framtid kvar. Låt mig min sång, om det var en gång, ge en glimt ur memoarerna som i var butik snart hänger på sin spik bland de mer kuranta varorna. I kapitel 1 jag debuterar lutad mot en trapp, rätt skön men blek i oskuldsfull makeup. Men den har blivit mycket, mycket bättre nu på gamla dar. Det är ett häkt och här och var utav rouge och av noir. Så den har blivit mycket, mycket bättre nu på gamla dar. Jag mer och mer förstår att skönheten förgår. Elisabeth Arden, hon består. Den gången levde jag nog ganska högt på skärmen, fast en och annan kritiskt klagade på barmen. Men den har blivit mycket, mycket bättre nu på gamla dar. Och där ser man den som spar, den har sin framtid kvar. Gösta Ekman sa, henne ska jag ha såsom änka bland pontevedrinarna. Sedan tyckte Max att nu var det dags, presentera mig för vinarna. Hos Carl Gerard fick jag min teknik, kuplettskonst som få. Mina gester, de inskränkte sig till 2. Men de har blivit många, många flera nu på gamla dar. Så förlåt mig om det drar när min hand i höjden far. Ja, de har blivit många, många flera nu
konstens valkyria. Och vad det gäller gaget är jag ganska dyr, ja. Så där har jag blivit mycket, mycket värre nu på gamla dagar. Och där ser man den som spar, den har sin framtid var. Framför Vasans ramp startar jag som vamp för de heta kärleksstunderna. Mina garn jag spann så perfekt att man på parketten räknade kunderna. Ja, jag vågar tro att året 1931 var jag den mest fallna ängel någon människa sett. Men jag har blivit mycket, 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 mycket bättre nu på gamla dar. Jag är nöjd med släktet kar i ett enda exemplar. Så jag har blivit mycket, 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 mycket bättre. Stygga ord, jag till min lilla spargris bötar. Vampyrens garn, de tjänstgör nu som strömmingsskötar. Så jag har blivit mycket, mycket bättre nu på gamla dar. Och där ser man den som spar, den har sin framtid var. Mattias N. Tack så mycket.